Hej och välkomna till gudstjänsten 28 februari här i Huskvarna Pingst. Jag heter Malin Arvedal och jag är ungdomspastor här i församlingen och kommer leda er genom den här gudstjänsten. Idag har vi sista predikodelen av temat tro. Och då kommer vår föreståndare Bo-Göran Läckström att predika om just barnatron, vad den betyder. Vi kommer också få ledas i sång och i lovsång av Lars Lisa idag. Följ med mig i en bön för gudstjänsten. Tack Gud för att du är närvarande, Herre. Jag tackar dig oavsett om vi sitter framför en skärm eller om vi är i kyrkan, så är du där vi är, Herre. Jag tackar dig för att vi får upphöja dig och att vi får möta dig på olika sätt. Och jag ber att du ska öppna våra hjärtan för det som Gud, du vill säga till oss genom Bo-Göran särskilt dra. I Jesu namn. Amen. Vi kommer också efter den sång som kommer vara nu att höra Ulf Hegestrand intervjuas. Tack så mycket. Nästan kunna kalla dig för närradio Ulf. Är det ett epitet du brukar få höra eller? Ja, det och Hege. Och Hege. Jag heter ju Hege Hegestrand och jag har blivit Hege. Du har blivit så Hege. Att det har blivit, det följde mig sen skolan. Vi var tre Ulf i klassen. Just det. Ulf, Nicky och Hege. Okay. Och sen har det följt med. Just det. Men Ulf närradio. Ja, men det är ju här jag huserar på många onsdagar. Precis. Bland annat. Jag vet att du sa vid något tillfälle att du under 2020
har lett de här onsdagsmorgnarna, det här radioprogrammet som du ansvarar för tillsammans med andra. Men just under 2020 under pandemin så var du här över 40 gånger. Ja, det blev nog 41, 42 eller någonting sånt. Du, vad är det som gör att du är här 40 onsdagar av 52? Ja, dels, jag är ju uppfostrad så att det man ska göra så ska man vara trogen i det. Det lärde min pappa mig. Han var väldigt trogen i församlingen. Mm. Att det är man satt i en uppgift. Och sen är det ju så här att i och med att du är pensionär och det blev som det blev här med pandemin så självklart, jag tycker ju det här är jätteroligt. Mm. Det här är, man ser ju fram emot onsdagar. Mm. Men du, vad är det som gör att du tycker att det här är så roligt? Kan du lyfta ut någonting som gör att det alltså, är liksom värt insatsen? I början när vi startade 79, då kändes det ju lite som tvång och att vi var många och det var mycket jobb tyckte man. Men sen efter sista 15 åren så kanske man har byggt upp en relation till alla som lyssnar. Mm. Och man vet, mycket telefonsamtal och de väntar och man skruvar ju upp förväntningarna lite också. Mm. Och jag måste ju säga att jag går nog inte hit någon onsdag utan att det pirrar lite i magen. Så det är inte bara att gå hit utan jag känner att när jag går hem så är det ungefär 10 timmars jobb de här timmarna. Just det. Ja. Och jag känner gensvaret, du ser, du har ju varit med här idag, det är 25 telefonsamtal på en timma. Mm. Och sen är det ett och annat nytt namn och då blir man ju jätteglad. Ja. Och folk önskar sånger, berätta saker, men också skickar in, delar sina böner. Ja, det är stort förtroende att göra detta. Torkel Selinsson. Och en som har ringt, får jag låna din båt, säger Herren. Låter lite efter. Nu är det så att Bo-Göran är här vid. Har du hört den någon gång? Nej, det har jag inte gjort. Får jag låna din båt, säger Herren. Det är ju rätt häftigt. Och tar han ju styr, som vi sjunger. Ja, det är en bra bild. Står vid rodret. Det är en bra bild. Ja, verkligen. Jag tycker, jag har ju varit med dig några gånger här, Ulf. Och man märker ju att tron, din gudstro, är viktig för dig. Mm. Mycket. Hur skulle du beskriva den? Ja, jag känner den. Trygghet är ju ett slitet ord. Men jag känner mig oerhört trygg och säker i min tro. Mm. Och jag tvivlar i min tro. Mm. Och jag är arg i min tro. Men jag har ändå min tro. Mm. Jag kan bli tjurig riktigt när man funderar varför. Mm. Jag går tillbaka till 73, det är många år sedan. Så bröt jag min rygg. Mm. Och var sjukskriven 1,5 år. Okay. Jag har en svår krossfraktur i ryggen och jag var en knapp millimeter från att bli förlamad. Oj. Och då var jag väldigt vältränad och läkaren sa till mig, du hade tur som var så tränad, annars hade det, jag fått ta hiss upp i, så jag hade säkert suttit här ändå. Just det. Och envis som jag är så bestämde jag mig för att det här ska inte stoppa mig och läkaren sa, du får välja själv, lägg dig ner och dö eller gör det du vill, precis. Ja. Och jag har kört 20 veterunder, spelat tennis, halvmarer, skidor och varit igång väldigt aktivt. Men sen tar ju åldern ut sitt. Jo. Men varje dag känner jag av detta. Mm. Väldigt. Och då prövas man, för jag ber ju varje dag hjälp. Men jag, varje dag funkar och då vet jag att han är ju med. Just det. Sen ibland skulle man vilja ha det. Nu blir jag, kände jag att nu blir allt helt rent i ryggen. Precis, och det, det väntar ju många på som ringer hit, men jag vet ju att varje dag, ja det har ju funkat idag och då tänker jag, det är nog Herren som hjälper mig även idag. Mm. Och så sista önskesången, Kerstin skickar en hälsning till Britta, Inge-Berit, Jan Arvid och Inga-Britta, rosor aldrig dör med Mia Marianne och Per Filip. Och direkt efter det så lyssnar vi till söndagens gudstjänst. Tänker du, har ju hållit på nu med radion här i många år. Finns det något, jag tänker att du säkert har liksom minnen från detta. Det kan vara både i närtid eller i längre bak i tiden. Men finns det något tillfälle eller finns det någon händelse sådär som sticker ut som har liksom, som har satt sig hos dig? Kontakt, vi körde ju dels här och sen svarade vi telefon. Mm. Och det var många, när man hörde dem. Och en kvinna som ringde, och hon, jag vet inte vem hon var, men hon sa det att jag är precis ensam. Jag har barn och jag har familj,
Men jag är helt ensam. Och det här är 10 år sedan kanske. Mm. Men jag har Jesus. Mm. Och jag vet att jag sa, visst du har Jesus, men den fysiska kontakten kan ju inte ersätta. Mm. Han kan inte ersätta det. Mm. Ja, men hon sa, jag ingen ser. Och det har gjort stort intryck på mig. Mm. Ensamheten. Mm. Och jag är ju med i en grupp här i församlingen då, som heter Samverkan-grupp, och det är även kommunen. Mm. Och det är på agendan just den stora ensamheten som är i Huskvarna. Mm. Så att det har varit väldigt mycket riktad verksamhet mot. Sen är det en del som inte vill ha besök, det får man respektera. Ja. Men många är ensamma. Just det. Och jag tror att det här forumet här med den här orden har jättebetydelse. Ja, men det tror jag också. För många år sedan när jag mötte tron, jag var 16 år gammal, blev överbevisad av mina klasskompisar, jag hade precis flyttat till Göteborg, att det där med att ha en personlig tro är något viktigt. Och så fick jag ta emot Gud, jag fick komma hem, precis som Göte Strandsjö säger i sin sång, som när ett barn kommer hem om kvällen. Precis så upplevde jag det. Det var första gången jag hörde den sången då. Jag kom in i en helt ny värld av musik, av sånger som jag inte hade hört tidigare. Och den här sången, den talar till mig på ett speciellt sätt. Sjung gärna med. Som när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn, så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Där fanns en plats i Guds stora rum, en plats som väntade på mig. Och jag kände, här är jag hemma. Jag vill vara ett barn i Guds hem. Som när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn, så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Där fanns en plats i Guds stora rum, en plats som väntade på mig. Och jag kände, här är jag hemma. Jag vill vara ett barn i Guds hem. Tack så mycket, Lars-Lisa. Nu har vi kommit till delen i våran gudstjänst där vi ska ta upp en insamling. Och jag skulle vilja läsa ett bibelord för dig ifrån Jeremia 29 och vers 11. Där står det så här. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång, inte olycka. Jag ska ge er en framtid och ett hopp. Och det tror jag också vi som församling får vara med och skapa för andra människor. Att vi får vara just ett sånt hem där barnen får känna sig hemma. Där vi får skänka hopp. Och det kan vi få göra på olika sätt. Bland annat med dina medel så kan vi på ett kreativt sätt använda det för att skapa den här platsen. Så välkommen att vara med och ge. Vi ber för insamlingen som vi har. Tack Jesus. Tack för att vi får rikta våra ögon till dig. Tack Herre för att du vill ge oss en framtid. Och ett hopp att dina tankar är goda tankar för oss. De är mer än sandkornen. Jag ber dig Herre att det insamlade medel som vi kommer få just nu, att du ska välsigna det.
att det ska få användas på ett gott kreativt sätt för ditt rikes skull. I Jesu namn. Efter, vi kommer ha swishnumret också på skärmen. Så har du swish så är du välkommen att swisha. Det går också att ge via bankgiro. Då kan du gå in på vår hemsida www.huskvarnapingst.se och hitta mer information där. Efter detta så är du välkommen att höra Bo Göran predika för oss. Tack. På dig min Gud förtröstar jag när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre, på dig förtröstar jag. Gud, du är allt. Ingen förändring finns hos dig. Du är densamme igår och idag och i evighet. Du är min framtids säkra grund. Du som står fast vid ditt förbund. Min klippa är du, allsmäktig Gud. Jag är vi sjunger den en gång till, är ni med då? På dig min Gud förtröstar jag när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre, på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Samma igår och idag och i evighet. Du är min framtids säkra grund. Du som står fast vid ditt förbund. Min klippa är du, allsmäktig Gud. Jag ära dig, jag ära dig. Min klippa är du, allsmäktig Gud. Jag ära dig, jag ära dig. Min klippa är du, allsmäktig Gud. Jag ära tack så mycket Lars-Lisa. Vi ska idag tala om detta med barnatron. Att ta emot Guds rike som ett barn, säger Jesus. Och vi ska gå ganska raskt till texten som jag tänker utgå ifrån Markus evangeliet kapitel 10 och verserna 13-16. Och så ska vi ta vår utgångspunkt där i det jag ska säga idag. Det står att läsa så här. Folk kom till honom med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa: låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som de.
Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, la händerna på dem och välsignade dem. Jesus Kristus tog barnen i sin famn och han välsignade dem. Det är ganska intressant att skanna igenom skriften och se vilken plats barnen tar i Bibelns värld. Bara för att ta några exempel. Vi har Abraham och Sara som fick löftet om en avkomma, om en möjlighet att föra sin generation vidare. Men det tog många, många år av barnlöshet innan löftet liksom kom till fullbordan. Och den här löftessonen Isak föddes. Hela storyn kretsar kring den där sonen Isak. Och sen så beordras eller utmanas Abraham att vara villig att till och med offra sin son som ett offer till Gud. Och han är beredd att gå hela vägen, men Gud stoppar detta. För han är inte ute efter offret, utan han är ute efter Abrahams hjärta till Gud själv. Vi har ett annat barn, Mose, som hamnar där i den där korgen, i vassen, i Nilens flod. När barnen ska dödas, pojkarna ska dödas i en hel generation. Och så gömmer mamman till Mose undan den pojken som blir en sån viktig person för hela Israels historia. Som får växa upp i faraos hov och som sedermera efter ett antal år kommer tillbaka till Israel och leder Israels folk ut ur Egypten. Men det började där, med det där barnet. Det fanns en mamma, det fanns människor som fick hjärta och barnet stod i centrum. Ja, domaren Samuel, den första domaren i Israels historia. Mamman där var också barnlös. De var ju två hustrur till samma man och den ena fick flera stycken barn medan Samuels mamma var ofruktsam. Och så bad hon till Gud om en son och så fick hon Samuel. Och Samuel blev en profet, en domare, en viktig person som smorde både Saul och kung David senare. Och var liksom en viktig ledare i Israel i den här tiden. Vi ser Jesus, hur han mötte olika barn. Jag tänker på synagogsföreståndarens dotter som var sjuk. Och Jesus möter henne i sjukdomen och hon blir helad. Jag tänker på pojken med fallande sjuka som när anden kom över honom så for han i elden. Han for i vattnet. Men Jesus mötte honom och hans far. Jag tänker på ämbetsmannens son som också var sjuk men som Jesus rörde vid. Och jag tänker på den där pojken med fem bröd och två fiskar som någon av lärjungarna letade upp när Jesus ville ge mat åt flera tusen människor. Så ska de gå runt och leta. Och så hittar han den pojken som har med sig en matsäck. Och så tar han med honom till Jesus. Jag tror inte lärjungen förstod riktigt vad det var han gjorde. Och pojken var nog bara exalterad över att få hamna i händelsernas centrum. Men de där fem bröden och de två fiskarna i pojkens hand blev välsignade och blev till mat åt flera tusen människor. Det starkaste exemplet, det är väl Jesus själv. Som inte kommer som en vuxen man som liksom nedsänkt från himlen, en gudason. Utan han kommer som ett barn, född av en tonårstjej under enkla, svåra förhållanden så träder Gud själv in i den här världen i ett barns gestalt. Barnen har en viktig plats i den bibliska världen. Barnen har en otroligt viktig plats också i våra liv. För dig och mig som har haft möjligheten att stå med en nyfödd, en son eller en dotter i våra händer. Efter att precis den har kommit ut och hustrun eller kvinnan har kämpat för att förlösa. Och så står man där med det lilla kladdiga, skrynkliga, rosa eller halvt lila eller barnet i händerna. Och
plötsligt så är det en ny person som har äntrat världen. Det är som att allting bara stannar upp. Det är som att ingenting annat har någon betydelse. För nu finns det ett liv i mina händer. Ett barn som är hjälplöst, som är helt och fullt beroende av mig som förälder. Och det är inte bara jag som blir glad. Farmor och farfar blir glad, mormor och morfar blir glad, kompisarna blir glada. Alla blir glada för att ett nytt barn har trätt in i världen och allting förändras. Hela livsmönstret får liksom en annan gestalt. Jag brukar säga att det är få saker i livet som skapar en så stor förändring för en människa som att bli förälder. Plötsligt så blir det en annan person som tar hela uppmärksamheten. Men det är fantastiskt att få följa. Ett barn fyller rummet. Ibland kan vi tycka det är lite jobbigt. De stökar runt och de bökar runt. Men det är väldigt tyst och tomt när barnen borde vara där och de inte är där. På ett bönemöte för ett par veckor sedan var det en av våra äldre ledare som uttryckte så här: jag längtar efter stöket och böket. Jag längtar efter barnen i församlingen. Tänk att få ta emot dem när de kommer till kyrkan och få hjälpa dem av med jackan och mössan. Så uttryckte han det. Och det där grep mig. Och jag tänkte på alla gånger jag själv som barn har fått kommit in i ett sammanhang och känt att här hör jag hemma. Jag får vara ett barn i Guds famn. Jag har ju förvarnat nu i ett halvår att ni kommer få höra lite grann om mitt barnbarn Signe. Och det ända tills det kommer mail som säger att sluta prata om ditt barnbarn så kommer det här dyka upp lite nu och då. Så ni får hålla till godo. Men Signe, alltså det finns ingen ljuvligare barn än Signe. Och nu har hon lärt sig att sitta. Förra helgen var de hemma hos oss, min son som bor ett stycke härifrån. Och vi kan inte träffas så där på vardagarna utan det får bli en helg lite då och då. Men hon sitter där, leker och sträcker sig efter saker, tittar upp på farfar. Farfar lyckas få henne att le och skratta och glädjen är fullständigt total. Att liksom ha det här barnet i vårt centrum, det fyller hela rummet. Vi känner doften av Guds skaparhand och Jesus säger att sannoliken den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. För Guds rike tillhör sådana som det är. Och låt oss stanna upp lite grann inför det. Guds rike tillhör barnen. Vad har Bibeln för syn på barnen? Ja, men låt oss få bara fånga några korta bibelord. Vi börjar i Psaltaren 139, vers 13. Då står det så här. Du skapade mina inälvor. Du vävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för dina mäktiga under. Förunderligt är allt du gör. Du kände mig allt igenom. Min kropp var inte förborgad för dig när jag formades i det fördolda. När jag flätades samman i jordens djup. Du såg mig innan jag föddes. I din bok var de redan skrivna. De dagar som hade formats innan någon av dem hade grytt. Dina tankar, och Gud, är för höga för mig. Väldiga deras mångfald. Vill jag räkna dem med fler än sandkornen. Och når jag till slutet är jag ännu hos dig. Du skapade mina inälvor. Du vävde mig i moderlivet. Du kände mig allt igenom. Min kropp var inte förborgad för dig när jag formades i det fördolda. Du såg mig innan jag föddes. Jeremia beskriver sin egen kallelse som att Gud hade sett honom redan innan han var född. Och han beskriver så här och lägger, det är Gud som lägger orden i hans mun i Jeremia kapitel 1 och vers 5. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ur moderskötet gav jag dig ett heligt uppdrag att vara profet för folken. Du vet, det är Bibelns syn och min fasta övertygelse att varje barn som föds är älskat av Gud, sett av honom och tänkt goda saker för.
Gud, han har något gott för varje barn. Han ser varje barn. Han ser dig. Ibland så, i historien så har vi ibland stött på ett begrepp att det finns oäkta barn. Och det här rör till liksom barn som blev till utanför äktenskapets ram, kallades förr i tiden för oäktingar. Alltså de var inte gjorda i den äkta äktenskapets säng. Men du vet, för Gud finns inga oäkta barn. Det spelar ingen roll vad omständigheterna till att du blev till att du blev liksom befruktad eller resultat av en befruktelse i din mammas mage. Det spelar ingen roll vad liksom, vilka omständigheter som det inrymmer. Gud älskar dig och mig. Gud älskar varje barn och han tänker gott om oss. Han har planer för oss. Han vill oss det bästa. Han vill oss väl. Alla vi människor föds in i en syndfull värld. Men vi föds också in i en värld där Guds nåd överflödar. Därför så omsluts varje barn som föds in på den här jorden av Guds nåd. Och en del av oss, vi har haft förmånen att få växa upp i ett kristet hem och från barnsben lärt oss tilliten till Gud. Lärt oss att luta oss mot honom. Lärt oss att förstå att det vi ser i skapelsen är någonting som är en kreation av Gud själv. Som har lärt oss att det goda kärleken har sitt ursprung från honom. Ibland tänker vi att vi behöver undervisa väldigt mycket om gränserna, om förbuden, om alla måsten. Ja, det kan ha sin plats där med. Men framför allt behöver vi lära barnen. Framför allt behöver vi bli en basun ut i vårt samhälle om Guds överflödande kärlek, om hans utgivande kärlek, om hans överflödande nåd. Vi behöver bli tydliga med vägen in i Guds famn, den nåden omsluter. Du vet, när barn får tag på det, så får man en trygg grund att utveckla sin tro på genom livet. Romarbrevet 5:15, Paulus resonerar om detta med liksom synden och nåden, och han säger, men överträdelsen kan inte jämföras med nåden. Om alla dog genom en endas överträdelse, så har nu alla fått del av Guds överflödande nåd. Nådegåvan som bestod i en enda människa, Jesus Kristus. Och han anknyter här till syndafallet. Att Adam syndade och på det sättet förde över den här liksom, synden till hela mänskligheten. Och Bibeln säger att vi har alla gått miste om härligheten från Gud. Men Gud har sträckt ut sin hand. Det som blev fel, det har överflödats i den nåd som Gud har gett oss och gett oss möjlighet att få leva i. På samma sätt är Jesus också skarp mot dem som missleder barnen. Han är faktiskt väldigt, till och med provocerande skarp mot dem som förleder en av hans minsta. Deras utsatthet, deras behov av trygghet, deras underlägsenhet gör att de åtnjuter ett särskilt skydd i Jesu ögon. Ja, ve den som missleder barnen. Jesus säger så här i Matteus kapitel 18, vers 1-6. Vid samma tillfälle kom lärjungarna fram till Jesus och frågade, vem är störst i himmelriket? Han kallade till sig ett barn och ställde det framför dem och sa, sannerligen om ni inte omvänder er och blir som barnen kommer ni aldrig in i himmelriket. De som gör sig själva små som det här barnet är störst i himmelriket. Och den som i mitt namn tar emot ett sådant barn tar emot mig. Men den som förleder en av dessa små som tror på mig, för honom vore det bäst om han fick en kvarnsten hängd om halsen och sänktes i havets djup. Kära Gud, vad är det Jesus säger? Hyfsat brutal
brutalt uttalande. Men han poängterar det viktiga i att vara ansvarsfull, att vara kärleksfull, att ha omsorg, att tänka efter, att skapa rum för en ung generation, både i familjen, i församlingen och i samhället. Ve den som missleder barnen. Må Gud ge oss nåd att bära en överflödande nåd från Gud själv när vi har med barnen och de unga att göra. Att ta emot Guds rike som ett barn. Det finns en sång som heter Barnatro. Jag vet inte om ni känner till den. Den är ju gammal, den är lite över 100 år gammal. Och bakgrunden till det här, den som skrev den här sången, han hade skrivit en annan sång i sin ungdom, men sen kommit om sin tro. Men sen av olika anledningar hade kommit bort från tron och tappat kontakten med kyrkan. Men så av någon anledning så dök han in i ett kyrkligt sammanhang. Och när han möter liksom budskapet om Jesus Kristus och hör sångerna, talet och atmosfären, så är det någonting som berörs i hans hjärta. Och han lämnar lokalen och han går direkt hem och skriver den här sången. Och kommer tillbaka lite senare till den här kyrkan och lämnar över den här sången. Barnatro, till himmelen en gyllene bro. Jag tror att många av er kan den. Det var någonting som knöt an till det som hade getts honom i hans barndom. Och erfarenheten att faktiskt ha positiva upplevelser och erfarenheter av sin tro i barndomen, den delas av många. Men sen är det inte så ovanligt att det händer saker längs vägen. Kanske i ungdomen. Kanske i församlingsgemenskapen. Kanske som vuxen. Kanske på grund av människor i ens omgivning. Kanske på grund av att man själv går utanför den ram man själv har satt upp för sitt eget liv. Och missmodet, bitterhet, andra saker kommer emellan. Och den tron som fanns där i en barnatro har inte liksom utvecklats och gått vidare, utan den har hamnat lite grann i skymundan. Jag tror att det finns mängder av människor. Jag tror att du kanske är en av dem som lyssnar just nu. Jag tror att det finns många som har gjort erfarenheter av Gud, som har där ett barnatrosfrö som Gud vill röra vid. Som Gud vill låta spricka ut i full blom. Så att du får upptäcka den där tron du hade som barn åter igen. Ta emot Guds rike som ett barn. Vad handlar det om? Är det inte liksom en tron egentligen en vuxen sak? Någonting vi måste överväga. Lägga olika argument sida vid sida. Och liksom ta bort lite grann av känslorna. Och mer bli objektiva för att kunna på ett sakligt och ett relevant sätt fatta ett beslut om vilket vägval jag ska göra i livet. Ja, ingenting av det där är oviktigt. Men det Jesus anknyter till, det är barnets förtröstan i relation till sina föräldrar. Att ta emot Guds rike som ett barn, det är att gå i tillit på det som du erfar, upplever, hör och ser från Gud själv. Du vet, när jag kommer hem och när mina barn var små, nu är de lite större så det är inte riktigt den reaktionen längre. Men när de var små och pappa kom hem så kom barnen och bara sprang mot mig och kastade sig i min famn. Och man älskade att få vara i min närhet och jag i deras. Du vet, den tilliten, den självklara tilliten till föräldraskapet, till föräldern som lutar säg mot mig och bär mig i famnen. Friheten och utrymmet att lära sig livet men med föräldrarnas kärlek som en botten i allt. Du vet, anledningen till att vi utvecklas och vill ta ut svängarna som barn, att det fungerar, det är att vi också har en trygghet att landa i. När vi lär oss att cykla
så står ju inte jag som förälder och säger åh vad dålig du är som inte kan lära dig att cykla, utan jag uppmuntrar att de att ta nya steg tills de till slut kan. Du vet, misslyckandet där är bara en resa fram mot en stabilitet och en trygghet i att hantera livet. I Guds famn så kan vi misslyckas. I Guds famn så kan vi träna oss. I Guds famn kan vi både göra fel och rätt. Vi blir inte utestängda och utkastade, utan vi blir omslutna av hans kärlek. För jag tror att en barnatro utvecklas i en trygghet vid Jesu fötter. En trygg barnatro blir en frågvis barnatro. Vem har inte haft där en 4-5-åring som sitter i bilen och pappa, varför finns det gatlampor? Pappa, varför kör den där bilen så fort? Pappa, varför regnar det idag? Pappa, varför är det så stora hus? Pappa, varför är det så små hus? Alltså det är bara mängder av frågor, och till slut blir man nästan less och man skulle vilja stoppa in ett par iPods i öronen för att få slut på frågorna. Men det där har ju med att upptäcka. Du måste våga ställa frågorna kring din tro för att du också ska växa. Det kanske finns en svartvit ungdomstro där man går emellan dikerna. Man vill ha raka svar. Det finns en prövande tro i unga år. Där saker och ting som man har tagit för givet plötsligt vänds upp och ner. Och man ifrågasätter det mesta. För man vill komma liksom till en genuin sanning. Är den tro jag växte upp med en tro jag kan växa och leva med som vuxen? Det är rimliga frågor att ställa. Och en stabil vuxen tro som ändå måste spegla sig i barnens tillit. För om du inte tar emot Guds rike som ett barn så kommer du aldrig dit in. En tro blir aldrig så vuxen att den slutar att handla om tilliten till Gud. Till sist, folk bar fram barnen. Tycker att det är en sån härlig beskrivning. Det finns ju parallelltexter till detta där det står att föräldrarna kom med sina barn. Men Markus, han skriver att folk kom fram med barnen till Jesus. Alltså det var inte bara föräldrarna, det kanske var en granne. Det kanske var någon som hittade ett hemlöst barn liksom, som skitigt och smutsigt. Men som tog upp det i sin famn och ville bära det fram till Jesus. Det kanske var mor och farföräldrar. Det kanske var någon kusin. Det kanske var en lärare i skolan. Det kanske var någon annan. Folk kom med barnen till Jesus för att han skulle välsigna dem. Du vet, att bära fram barnen, det är inte bara jag som förälder och det är mitt uppdrag, utan det är hela församlingen. Och det är inte bara församlingens barn, alltså de vi har i vår hägn, utan det handlar om alla barn. Och vi kan bära fram barnen på många olika sätt. Vi kan vara en förebedjare. Vi kan vara ett föredöme. Vi kan genom våra ord och våra handlingar lära den unge den väg han ska vandra. Vi behöver ta bort hindren i vår kyrka, i vår församling, så att vi blir en barn- och ungdomsvänlig församling. Det fanns en reaktion hos lärjungarna som vi kan skratta lite åt och fnysa lite åt när vi läser den. Att de ville liksom ta bort barnen för att de ville göra det här vuxna med Jesus. Men kanske är det det dike vi ofta faller i. Att vi tror att det som sker med barnen liksom bara är lite sådär vid sidan av. Och det viktiga, det är det som händer i det vuxna rummet. Men Jesus, han sätter hela det där synen på ända och han säger: låt barnen komma till mig, därför att Guds rike tillhör sådana som dem. Jag har stött på ett begrepp de senaste veckorna som en ny vän till mig har burit med sig. Och utifrån hennes engagemang i ett sammanhang där hon finns så talar hon om barn och unga med krångel. Att möta och röra vid barn och unga med krångel. Och jag tänker det där krånglet, det kan vara många olika saker. Det kan vara att det är krångel i familjen. Det kan vara att det finns en diagnos som krånglar till det. Det kan handla om mobbing på skolan.
Det kan handla om olika sjukdomar. Det kan handla om en mängd olika saker. Depression, ångest, självskadebeteende. Krånglet kan vara så många olika perspektiv. Men tänk om vi som kyrka skulle våga tänka tanken att vi ska försöka hjälpa ett antal barn och unga med krångel. Vad kan vi göra? Jag tror faktiskt vi kan göra mycket. Jag tror faktiskt att vår kyrka, precis som hela kristenheten i vårt land, har ett uppdrag, har fått en kallelse från Gud själv att möta en ung generation med krångel. För min erfarenhet är att det finns nästan inte ett barn eller en ungdom som inte har krångel någon gång i livet. De behöver din och min kärlek, de behöver din och min förbön, de behöver dig och mig som föredömer, och de behöver en plats att komma till som inte bedömer mig på grund av prestation och hur jag ser ut, min etniska bakgrund, min sociala status, hur mycket pengar eller lite pengar jag har, om jag luktar gott eller inte, utan en plats där det finns en famn som säger kom. Vi vill göra det vi kan. Vi vill öppna våra hjärtan. Jag drömmer om att få vara del av en sån församling som vill öppna sitt hjärta för barn och unga i vårt samhälle. Vi ska avsluta här. Kanske är du en av dem som har en barnatro, som kanske inte har varit i kyrkan på länge, men som av någon anledning klickade in på den här gudstjänsten. Jag skulle vilja säga till dig, Gud han älskar dig. Det som möjligtvis har hänt i ditt liv. Gud han ser inte det. Han ser dig. Och han vill omfamna dig. Och han vill låta sin kärlek få röra vid dig. Och till dig du som har en vuxen tro. Ta barnen som föredöme. Krångla inte till det. Utan lita på Herren Gud. Och låt oss alla fundera på. Vad betyder det här uppdraget för oss? Hur kan du och jag få med och bana väg för en ung generation i vår närhet? Ska vi be tillsammans? Herre, så tackar jag dig för att du älskar oss med en evig kärlek. Jag tackar dig Gud för att du vill använda oss och du vill röra vid oss. Du ser den här som har ett frö i sitt liv av tro men som kanske på grund av olika saker här har glidit ifrån lite grann. Jag ber att du ska beröra just nu Herre. Du ska röra vid människors hjärtan. Herre, hjälp mig och hjälp oss alla Herre att förstå den här tilliten Herre. Att lita på dig Herre. Genom allt Herre. Tack Herre för att vi som Ulf sa att i vår tro så kan vi få tvivla. I vår tro så kan vi få vara arga. I vår tro så kan vi få liksom ställa de där frågorna. Men det finns ändå en tillit där i botten Herre. Hjälp oss att påminna oss om det. Och sen ser du Gud. Till alla barn och ungdomar som behöver en trygg famn. Som behöver, Herre, inte nya förbud, inte nya nej, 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 var inte här. Utan en öppen famn. Kom till oss. Kom till mig. Kom till Jesus. Herre, hjälp oss att få vara den utsträckta handen. Vi ber i Jesu namn. Amen.
Tack så mycket Bo-Göran för en fantastiskt gripande predikan. Mitt hjärta bultar också. Som det står i första Johannesbrevet kapitel 3 vers 1. Vilken kärlek har inte Fadern skänkt oss när vi får heta Guds barn. Och det tror jag precis som Bo-Göran Läckström sa, att tilliten föräldern får vara någon slags trygghet och botten där vi får vila. Och där börjar ju också ärligheten. Så var befinner du dig någonstans? Om du är ärlig mot dig själv. För Gud är ju en gentleman. Och han vill möta dig där du är. Och han vill möta andra människor där de är. Och vara jordnära. Ja. Nu kommer vi att runda av den här gudstjänsten för idag. Du är hjärtligt välkommen nästa söndag. Då kommer Ulrik Josefsson att predika och förkunna för oss. Låt oss avsluta med en god bön tillsammans. Tack Herre för ditt stora hjärta för barnen. Tack för att vi får kalla oss dina barn. Vilken kärlek du har skänkt oss Gud. Jag ber Herre för alla oss som har varit en del av den här gudstjänsten idag och som fått ta del av den, att du ska låta oss få uppleva din kärlek på ett alldeles särskilt sätt den här veckan som kommer. Ge oss tankar av hopp, tankar av och frön där vi får tänka större, bredare och längre och djupare. Jag ber för alla mina vänner här att du ska välsigna dem alla i Jesu Kristi namn. Amen. Välkommen nästa söndag. Jag vet att du leder mig. Vet du går med mig varje dag. Jag får vila i dig. Jag vet att du leder mig. Vet du går med mig varje dag. Vilken far jag har. Ibland när jag ser mig runt omkring, känner ingenting, undrar var finns du någonstans. Men jag vet att ditt ord finns alltid där. Känner att det bär. Och vilken trygghet det är. Ja, jag vet att du leder mig. Vet du går med mig varje dag. Jag får vila i dig. Jag vet att du leder mig. Vet du går med mig varje dag. Vilken far jag har. Gud, varje dag jag ber, hjälp mig att jag ser den som behöver ditt stöd. Låt mig se med dina ögon, ge med dina händer. Led varje steg jag tar. Ja, jag vet att du leder mig. Vet du går med mig varje dag. Jag får vila i dig. Ja, jag vet att du leder mig. Vet